Okej. Du unleashed the beast. Wow. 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 Nej, det var spikar också du. Tog båda vingarna. Missade du en gem? Gjorde jag? Ja. Ah, där. Det är garnistanet. Ser suspicious ut. Vi vill se om vi hittar. Nej, bröd! Du kan inte, bröden spåna hela tiden, så det är bara ta sig för dem. De blev rostade där. Blev bröd rostade, rostade. Eller? Kolla, ser du här garnisnet? Ja. Det går att få tag i, aha, här. Nej, jag hade vingar kvar. Björn. Nej, mitt ner! Jo, men det finns vingar här. Nej. Okej, vi måste ner. Okej, ner. Björn! Nice. Du! Jag känner mig inte så safe här. Björn! Det var som jag har följande efter mig. Vi har inte fått all gems! Nej! Vad ska vi göra? Var någonstans en gem som är kvar? Ah! Wow! Det finns en gem kvar någonstans. Det känns som att det är här uppe. Någonstans. Jag vet faktiskt inte. Det ser inte ut att finnas så mycket. Ska vi bara ta klar eller? Ja. Va, hur ska man kunna tajma det? Kom igen, Lucas. Ja, oh, nice. Men vi missar ju en gem på jättemånga nu. Det är inte bra. Bemen? Ja. Det finns någonting där borta. Ah! Ah! Kom här! Ah! Wow. Women. Hey. Alla högst upp finns det gems. Och garnistan. Nu ska vi komma upp dit då. Jaha. Det är så nära. Kom hit. Och så går jag ner. Och så hoppar du på mig, okej? Ja. Eller jag vill hoppa på dig. Wow. Okej. Okay. Ah, fast inte alls det. Men du får inte röra dig när du räddar dig. Nej. Nej, jag rörde mig inte. Men du får väl dra åt sidan någonting. Nej! Do.
vad fan? Okej. Okej, vi fick garn istället. Ja. Åh, vänta, gå till höger. Ja. Nej, jag går till höger. Och så åker vi samtidigt. Ja. Oj. Ja, men jag kör bara. Man kan nästan flyga upp dit. Yes. Ja, man kunde flyga upp dit helt själv. Ja. Precis. Okej. Okay. Nice. Men ska vi köra den banan eller? Vilken? Den banan. Alltså det var ju bara secret. Ja just det. Nej. Åh, oh, nice. Men vi körde ju inte banan. Alltså den secreten var ju direkt i början. Jaha. Eller det var här med det. Du ser, det var ju direkt i början där. Just det. Vi tar kärn då. Så får vi i alla fall lite mer games. Vi ia på den. Ja, exakt. Du ser, vi flög ju direkt här. Ja. Wow. Det känns, som att, det känns som att det var hit man skulle först, men jag vet inte. Nej, garnistan. Vill du komma? Ska jag komma till dig? Jaha! Fan vad dum jag. Men vänta, varför ska... Okej, det verkar inte ha funnits. Okej, det finns sådana klättergrejer på sidorna. Nice. Åh, helvete. Wow. Pit. Och ner dit. Oh. Men jag menar, jag är rädd. Åh, tack, du räddade mitt liv. I owe you one. Vänta, en secret. Eller den, man ska hitta den. Du ser nere här. Ja. Kolla här uppe. Då kan man gå in här. Men det är för att man ska, åh, oh. Döda han! Ah. Yes, han blev uppäten! Han blev uppäten! Men vi förlorar gamen. Nej, där är den! Oh. Ah! Grodjävel! Okej, okay, inte... Ah. Vi kan vara klara. Ja, men det... Vi kan... Har vi fått här uppe verkligen? Vi har ju 6 stycken. Det kanske är 7. Antalen är 7. Alltså, vi missar nästan alla på alla banor nu. Åh! Ska vi bara ta klara, eller? Ja. Jag tror vi inte klickar ihop, men... Nej. Jo!